insekter försöker borra sig ut genom rutan. Som grabb kunde jag sitta i timmar och studera deras utbrytningsförsök. De vet inte vad det som kallas rutan är. Utanför rutan finns världens spelordning. Finmalet glas väntar på babyns fötter på ruta 9. Ännu en skåra i barken. Det var min höst nummer 27. Pölarnas ishinnor krasar följsamt under min gång. Men jag känner mig inte mogen att ha något barn. Med näsan mot rutan. Vänta på far.